Tillbaka till framtiden är en amerikansk science fiction-komedi från 1985. Den skrevs och regisserades av Robert Zemeckis. I huvudrollen som Marty ser vi Michael J. Fox. Han är kompis med uppfinnaren Doc, spelad av Christopher Lloyd, som har byggt en tidsmaskin av en DeLorean sportbil. Tidsmaskinen drivs av plutonium. När Martin gör ett tidshopp transporteras han tillbaka till 1955. Dessvärre tar plutoniumet slut och Martin tvingas leta rätt på den unge Doc för att be honom om hjälp. Av en slump träffar han på sina föräldrar och hans mamma blir kär i honom istället för i hans pappa. Martin måste få sina föräldrar att bli kära i varandra om han fortfarande vill existera 1985. För att ta sig tillbaka till 1985 utan plutonium behöver Marty använda åskan som energikälla. Filmen blev en stor framgång i USA och runt om i världen. Den följdes av Tillbaka till framtiden 2 och Tillbaka till framtiden 3. Det är lätt att se varför originalfilmen idag räknas som en av 80-talets största filmer. Den är spännande, intressant och rolig.